Det här är ju alltså kronjuvelen uppe på den här terrassen. Aha. Den här ska upp på övervåningen liksom. Så du kan gå ut och ta ett kvällsbad ute på terrassen i den här. Fan vad nice. Så den här kommer kläs in med något snyggt liksom. Med något stenaktigt så att man inte får den här plastiga looken på den. Utan klä in den i något schysst sten, sätta på lite mer belysning på den. Och sen självklart renovera den och göra i ordning den. Jag tror vi är uppe i 4 helhetsrenoveringar och sen har det ju varit lite ströbesök, 10 kanske. Men nu kommer det bli ordning på riktigt. Det kommer det. Nu ser man ju allt som har legat här på botten också. Det är ju en del utemöbler ser jag nu. Jag undrar faktiskt vart en av stolarna där hade tagit vägen. Nu vet jag det i alla fall. Har det där legat på botten? Tänk lite Örebro simhall. Ja, jo. Så det här är ju tanken liksom olika pooler. Så jacuzzi. Kolla på det här Johnny. Det är det där Och sen grottsystem här med rutschbanor. Här är ju någon slags gjutning i alla fall. Tror du kommer hitta Carros mobiltelefon som försvann på en pöst? Där skulle det i sådana fall. Vad fan är det silvertejp här? Johnny, Det har man till allt. kanske inte när man bygger en pool. Funkade poolen när ni köpte huset? Nej. Tveksam på det här. Poolen håller ju till och med på att rasa in. Du har ju vattentrycket som trycker den väggen nu. Skulle vi ta ur vattnet då kommer allt rasa. Förmodligen så kommer alla de här buskarna och det dras med också ner. Säg så här, när jag såg poolen så har vi en vägg som håller på att rasa in. Skulle vi tömma poolen nu så kommer den fallera. Allt kommer rasa in, buskar, mur, vad vet jag. Det är så illa alltså? Ja, Vi kommer få rena det vattnet som ligger i alltså. Jag har ju sett ett par dåliga pooler. Jag ska säga att den här ligger på topp 3. Är det en påse under? Vad står det på den då? Hemköp. Blir du aldrig besviken längre när du märker så här, som nu när man bara så här, det här var ju skit också. Nej. Du skiter i det. Ja. Jag har ställt in mig på att när vi öppnar väggar då kommer det vara snett. Det kommer bara skit i väggen som man inte har räknat med och det gäller bara att ta det med en klackspark. Skulle jag gräva ner mig i aldrig problem med det här huset då hade jag legat på psyken. Jag har ingen aning om hur mycket det har gått på, men jag kan inte ens spekulera för jag tror jag hade svimmat. Vi har haft kul på den här tiden men vi kommer ju absolut inte få igen de pengarna, det tror jag inte.